Alltså jag är inte naken. Jag har en sån här jumpsuit. Alltså jag vill bara säga det. Jag är lite trött så där. Spelar in nakenfilmer. Men nu, ja. Idag ska jag i alla fall visa morgonens glossybox. Och det är då junis glossybox. Och glossymag såg ut så här. Och glossyboxen ser jag ut så här. Den var väldigt snygg faktiskt. Så här rymdtema. Alltså undrar vad det är i. Men det ska vi ta reda på nu. Oj. Den heter Welcome to the Pink Planet. Och det är med Linda Hallberg som är en makeup-artist, va? Så ser det ut. Alltså vad snygg box. Det första jag får upp är någonting från PBG Smoothie Stick Creamy Lip Crayon, bla bla bla. Så ser den ut lite så här mixermationer på, den var väldigt snygg. Färgen heter ingen aning, men vi kollar på den. Hur som helst så kostar den sån här 130 kronor. Och så jag kan testa den nu, den sån här lite läppbalsam. Men ja. Alltså nu kollar jag i viewfinden så jag hoppas att jag inte missar det här nu. Jag lär väl nästan bättre att kolla i linsen. Alltså ursäkta mig creepy bara. Oj, usch. Sådär, då har jag då tagit på den. Jag tycker den var väldigt snygg. Såhär, det känns lite återfuktande och var väldigt somrig och fin färg. Den gled på lätt och såhär. Så att, ja, den gillar jag jättemycket, så här bärig färg. Och här får jag upp en mascara från Icona Milano och det står Emotion Allowed och det är då en vattenfast mascara och den kostar 159 kronor. Det var faktiskt väldigt bra för jag behöver en ny vattenfast mascara så jag hoppas den är bra. Lite konstig borste men... Här är något från Elisabeth Mott och den heter Thank Me Later och är en eyeshadow primer. Och originalprodukt är 10 gram och kostar 175 kronor och det här är 5 gram. Ja, jag brukar inte jätteofta använda ögonskuggsprimer faktiskt. Men jag kanske borde börja med det. Ja, kan jag testa den på midsommar imorgon. Och här har jag något från Glam of Sweden och det är ett matte top coat som alltså gör vanliga nagellack matta. Och det här är 8 gram och en originalprodukt är 15 gram och kostar 39 kronor. Jag hoppas den här är bättre än en annan sån här som jag har. För det blir så här lätt vita klumpar typ. Så jag hoppas att det här är bättre. Och här fick jag någonting från Palmoliv och det är typ en duschkräm slash scrub grej. Den kostar 22,90. Väldigt dyr och exklusiv. Nej men ja, jag vet att min pojkvän gillar den här väldigt mycket. Så att alltså, jag kan ge den till han. Jag har redan väldigt mycket sån här. Och jag använder typ av från Body Shop. Ja, luktar fräscht. Och sådär. Så ja, min pojkvän är ett fan av den här. Jag är mer fan av The Body Shop, men ja. Men det var då allt jag fick i den här månadens glossy box. Och ja, jag hoppas att ni får en superduper bra dag och en jättehärlig midsommar. Och sommar överhuvudtaget. Så hörs och ses vi i min nästa video. Ha det bra, puss hej! I just wanna say hey.